Har ni bra? Förstår ni vad jag säger? Yay! Hur många av er har sett Sabaton förut? Varmt välkomna tillbaks. Varsågod. Tack själv. Och hur många av er ser Sabaton för första gången ikväll? Både mycket gamla fans och nya fans i afton alltså. Jag tror minst att vi borde spela i Danmark lite oftare. Hörrni, nu ska vi spela en låt som vi inte har haft i setlistan på några år faktiskt. Och vi har valt den här för att, ja, helt egoistiska jävlar här. För att vi vill spela låtjäveln, det är Winged Hussars! I'm here.